Vatten. Nu klappar vi händerna. Någon tar fram en stor av tomten så han får sitta i graven. Ni ser tomten har mycket att bära. Han har varit ute hela dagen. Så han är trött i benen. Ja, han frågar om alla barn är snälla. Är ni det? Ja! Yeah.